Ja, får se, blir det feta? Jag och Benny håller på att knäppa lite bilder i ett fucking garage. Garage. Titta. Eller? Nej, de blir lite mörka. Jag är på trean nu. För att vi kommer upp hit. Jag och Benny på väg till gymmet. Vi ska köra ett grymt pass. Bröst idag. För att det är helg imorgon. Och det gäller att ha de där uppumpade brösten när man är på klubben. Hur känns det, Benny? Är du taggad inför passet? Har du kört 30D Shred Challenge? Är du med på den? Jag kämpar på den, men vi får se hur det slutar. Vadå? Vi får se hur det slutar. Du vet, vi vet hur det slutar. Det kommer att sluta bra. I'm gonna make it bra. We're gonna make it together, bra. Vi är inne i gymmet nu, jag och Benny. Och idag ska vi köra bröst. Första gången jag kör bara en muskelgrupp. Sen min comeback, eller sen liksom min frånvaro från gymmet. Det ska bli nice. Kommer köra lite rak bänkpress nu. 4 set gånger 10 reps. Ska försöka sikta in mig på lite tyngre vikt. 4-5 set gånger 10 reps. På rak bänkpress, sen kommer vi gå till sned bänkpress. Hur många reps? Kör 10. Benny kör en 10 på bänkpressen. Härligt, kämpa. Kom igen. Jag finns här. Men jag kommer inte hjälpa dig, men jag finns här. Första arbetssättet är att jag försöker göra 10 reps. Det var länge sedan jag körde, vad är det, 90 kilo? 20, 60, ja 90 kilo. Länge sedan jag körde 90 kilo, men jag tror det kommer gå bra. Kärt man, jag känner mig fett svag, men jag klarar det. Nästa övning, vi kör, vad kör vi? Snedbänkpress? Snedbänkpress. 4 gånger 10 rep på denna. Fan, 90 kilo var tungt. Jag trodde jag skulle klara det, men jag klarade bara 3 fulla set. Det 4:e setet så var du tvungen att hjälpa mig. Så fan. Det är därför jag har tagit ner vikten lite. Bättre att lämna egot utanför och inte skada sig istället. Jag måste göra din challenge. Kör! Är du inte med på den? Varför inte? Jag vet inte, jag kollar inte. Så ser du, man. Var med i den så du får ju chansen att vinna. Garanterar mig vinst nu så... Jag kan inte garantera något. Jag försöker fuska. Möta mig. Säg inte att du slängde de vikterna bara för att jag började filma. Och ville ta upp dem här. Benny, det handlar inte om hur mycket du lyfter. Du gör det bra, kom igen, kämpa. Jag svappar allt. Det handlar inte om hur mycket du lyfter. Fuck det. Punch! Vill du säga något? Ja, jag vill säga en sak faktiskt. Vet du vad som är en jävligt bull? Det är många som tror att de måste lägga ut bilder på sin kropp för att vara med i den här challengen. Lägg ut bilder på sin kropp på Instagram. Ni behöver inte lägga ut bilder på kroppen. Ni kan lägga ut en bild med en tröja på. Ja, jag lägger ut bilder med tröja på och taggar 30 Day Shred. Så ni behöver inte lägga ut en bild där ni är helt nakna liksom. Jag kommer ändå se resultaten även om ni har en tisha på idag och om ni lägger ut med en tisha om 20 dagar. Jag kommer fortfarande se skillnaden. Så tänk på det. Ni behöver inte lägga ut bilder utan tröja om ni inte vill. Sen är hantelpress. 4 gånger 10 reps. Och det är den tredje övningen på bröstpasset, så vi har en övning till. Jag tänkte köra lite flies, antingen med kablar eller med maskin. Så har vi gjort 4 övningar och det räcker gott och väl. Fan, tungt pass, jävligt tungt. Eller vad säger du? Känns det bra? Känns det bra? Det är så det ska kännas, så imorgon ska du ha träningsverk. Sista övningen, flies på maskin. 4 gånger 12 reps. Fy fan, vilket jävla pass. Benny helt däckad. Hur mår du, Ben?
Det här var det första passet för min del på typ 6 veckor. Första seriösa passet. Jag har ju kört lite sedan jag kom tillbaka från utomlandet, men inte så här hårt liksom. Så nu är man tillbaka på det. 30 days ready, full fart, och fan, det känns jävligt bra nu. Allting känns jävligt bra. Så länge man har en positiv attityd och verkligen tycker att man förtjänar det bästa och sträva efter det bästa och kämpa efter det bästa, då kommer det till en. Jag lovar er. Bara tro på dig själv och kämpa för det ni vill. Nu ska jag in, dricka min proteinshake, käka en banan, duscha. Sen ska jag iväg, Benny ska hem. Jag måste också hitta någonting att käka, hinna handla innan affärerna stänger. Klockan är rätt mycket nu. Det har varit en lång dag idag, men det är så jag gillar. Det är helg imorgon och det kommer att vara full fart hela helgen. Uff. Ska vi checka ut härifrån? Vi checkar ut. Signing out. 86 på kolla. Fan, ett tag vägde jag 10 kilo med, 96. 84,3. Men då hade jag inte dem. In i solariumet. Tänkte ta en solning efter gympasset. Vanligtvis brukar jag ju alltid spraytana mig, men jag känner för lite solarium nu. Grejen med spraytan, jag älskar spraytan, men när man duschar så går det ju av en hel del och jag vet att solarium är dåligt för huden. Måste alltid torka bort det här skitet för att man vet inte om folk innan det har gjort det, för att folk är ju fan inte ens spolar en toalett nu för tiden. Så man kan ju inte säga att solarium inte är skönt. Alltså det är så jävla skönt att bara ligga här, få den här D-vitaminen. Och ibland oftast däckar jag i solariumet också, det är det som är så jävla nice. Man bara slaggar i en kvart. Nu solar jag 16 minuter. Vanligtvis brukar jag bara sola typ en 10 minuter eller något, men jag solade så jävla mycket när jag var yngre. Men som sagt, spraytan är bättre. Det är bättre för huden. Tänk på det. Tänk ändå på huden, vad fan. Ska jag säga. Nu är det fan lagom brun alltså. Så nu har jag varit och solat, tränat. Ska hem nu och käka. Och fixa mig lite kost och träningsprogram, för jag har en hel del klienter som har skrivit till mig angående just kost och träning, och de vill komma i form, och jag hjälper gärna människor med deras mål, såklart. Sen är det också en tjänst som jag tar betalt för, så just när det kommer till kost och träningsprogram som är seriösa, då gör jag det verkligen, och sätter man verkligen när jag gör det seriöst. Och det är skönt, det är en skön känsla att kunna hjälpa en människa med en tjänst som man vet kommer ändra deras liv helt och hållet. Jag menar, jag har klienter som har gått ner 50 kilo på ett år. Det är jävligt mycket. Alltså 50 kilo, att gå ner 50 kilo, det är en förändring, det är en livsförändring. Det är inte bara liksom, ja, man kollar sig själv i spegeln och bara, oh shit, jag har gått ner. Det är djupare än så, det är liksom, det ändrar hela ens liv, det ändrar ens sätt att se på livet, det ändrar andra människors, tyvärr, syn på dig själv. På en själv liksom. För idag är allting väldigt, väldigt ytligt, så det känns skönt att kunna hjälpa en människa på det viset. Även om man tar betalt för den tjänsten, så är det inga pengar jag tar gentemot vad som faktiskt sker i en annan människas liv och den förändringen. Det är liksom, det är en löjlig summa gentemot vad fan man får. Facebook, Instagram, Snapchat, för mig det är en heltidssyssla. Jag tror inte folk förstår riktigt hur mycket tid det tar från en. Men jag har inget emot det, jag älskar social media, jag älskar sättet liksom, alltså världen, för det är en helt ny värld liksom. Vi lever här och sen lever vi på nätet. Jag älskar det, jag har inga problem med att liksom klara av båda två samtidigt. Hade det inte varit för social media, för internet, så hade inte vi kunnat ha den här kontakten. Och så... Ja, social media tackar jävligt mycket för. Och jag kommer fortsätta liksom finnas på Snapchat, YouTube, Instagram, Facebook mer och mer hela tiden. Mer än någonsin. Nästan så jag är jobbig. Jag kommer vara jobbig, tro mig. Men
Om ni tycker jag är jobbig så får ni sluta följa mig helt enkelt. Om ni tycker jag är skön så får ni visa era vänner vem jag är. Det är bara kärlek från mitt håll, hur ni än väljer att göra. Fan, jag är så jävla taggad på allting. Jag har så jävla mycket energi. Så jävla positiv energi. Och mycket av det tack vare all energi ni ger mig. Det är ju typ det. Alltså, du vet, när jag ser folk hashtagga 30 day shred. De kommer igång med träningen. De har hittat ett syfte att komma i form. Jag får energi utav det. Jag blir taggad utav det. Mer än vad ni tror att jag blir. Fan alltså, det blir sån här. Folk talar oftast om onda cirklar, men ingen nämner att det kan finnas positiva cirklar också, där vi bara ger positiv energi till varandra och vi hjälper varandra att klättra upp istället för att trampa på varandra. Det är så mycket hat just nu att jag vill bara ta ett avstånd från allt sånt. Jag tar avstånd från människor som vill mig en illa. Jag tar avstånd från människor som utnyttjar mig. Jag tycker att ni ska göra detsamma. Omge er med människor som verkligen vill er väl. Jag tror inte ni förstår vilken impact ens närmsta cirkel har på en. Alltså de här 4-5 människorna som ni umgås mest med. Jag tror inte ni förstår riktigt alltså hur mycket de påverkar ert humör. Tro mig, mer än vad ni anar alltså. Så om det är någonting jag kan rekommendera, så är det omge er med människor. Förutom de som verkligen älskar er, era föräldrar, era syskon, det är självklart. Men era vänner, er pojkvän, flickvän, omge er med folk som verkligen vill er väl och som vill att ni ska göra gott i livet. Livet är för kort för att hänga med människor som är svartsjuka, som vill er ont, som utnyttjar er, tro mig. Pissa på sådana människor. Hitta en soptipp och lämna dem där. Jag dör för lax. Jag har faktiskt mycket lax i mina kost- och träningsprogram. Jag slänger in mycket fisk. För att fisk är jävligt bra. Kalorisnålt. Samtidigt fullt proppat med protein, omega 3 och omega 6. Så nu har jag svarat på en massa frågor. Jobbat med lite kost- och träningsprogram. Gjort en hel del arbete. Klockan är över 12. Och det har varit en sjukt lång dag. Ska chilla lite nu innan jag däckar, varva ner lite. Och imorgon är en ny dag. Imorgon är händer jävligt mycket. Vi har ett fett event på klubben. Samtidigt så ska jag slänga upp en ny vlogg. Jag måste hinna springa en massa ärenden. Jag har en del möten. Det är jävligt mycket som händer och det är jävligt kul. Samtidigt är 30D Shred Challenge igång i full fart. Och det glädjer mig att se att det är så jävla många som är med. Det här kommer bli riktigt grymt. Det här kommer bli riktigt grymt. Det tvivlar jag inte en sekund på. Jag vill bara tacka er för att ni har kollat på det här klippet. Är det någonting ni undrar, droppa en kommentar i kommentarsfältet. Jag svarar på allting, det vet ni. Glöm inte det allra viktigaste. Det är att ni är bäst.